Stefan Löfven, vilket är ditt huvudbudskap när du första maj talar i Sundsvall idag? Huvudbudskapet är att vi svänger nu bort ifrån skattesänkningar och nedskärningar. Det är inte det som är lösningen för Sverige. Lösningen för Sverige heter investeringar. Och det är det vi presenterar nu i vårbudgeten. Vi investerar tydligt mer i skolan för barnen, i utbildning för vuxna människor som finns på arbetsmarknaden. Vi investerar i järnvägsunderhållet, vi investerar mer i bostäder. Nu börjar investeringarna. Vi ska bygga Sverige starkt, vi ska ha människor tillbaka i arbete och barnen ska ha en bra skola. Du hade med dig en jobbnyhet till Sundsvall, berätta. Vi döpte den till nationell samling för unga utanför. Vi har dessvärre ungefär 85 000 ungdomar som inte studerar, som inte arbetar, som inte söker arbete, som inte finns i något arbetsmarknadspolitiskt program. De är utanför. Därför så måste vi förbättra statistiken på vilka är de. Vi ska hitta dem och vi ska också ha nationell samordnare som ser till att samordna myndigheter och kommuners arbete för dessa ungdomar. Idag kom ännu en opinionsmätning som visar att det går utför eller nedför för Socialdemokraterna. Vilken är din förklaring? Vi regerar ju fortfarande på en borgerlig budget. Nu har vi lagt vår proposition. Nu visar vi just hur vi styr om skutan från nedskärningar, från skattesänkningar till just de här investeringarna som jag berättar om. Det är nu det påbörjas. Nu kan vi visa att redan i år så blir det 21 000 fler utbildningsplatser. Det ger massor av möjligheter för folk som behöver ha en utbildning för att stärka sig på arbetsmarknaden. Det är ett exempel. Du anklagade den förra regeringen för miljardsvindleri här i Sundsvall. Vad menar du? Åtgärder som har kostat 110 miljarder kronor och har lett till högre ungdomsarbetslöshet. Vi hade ungefär 115 000 arbetslösa ungdomar när detta inleddes med den så kallade ungdomsarbetsgivaravgiften 2007. Nu är det 150 000. Så för 110 miljarder kronor så har vi fått 30-35 000 fler arbetslösa ungdomar. Det är idioti. Du hoppas på ett folkuppror i Sundsvall. Jag undrar bara varför inte det har kommit tidigare. Det är det här, precis det vi har pratat om. Expertis efter expertis har vi pratat om att den här åtgärden är ineffektiv. För den är dyr. När vi nu lägger ihop de här åren och ser att vi har kostat på nästan 110 miljarder kronor för att få fler arbetslösa ungdomar, då tror jag nog att de flesta förstår att det här är idioti.